handlar ju typ om att aldrig stå still. Ja. Det är precis som livet, aldrig stå still, så borde inte kroppen heller göra det. Vi håller ju på med den här grejen som heter free running. Och alltså det handlar om att röra sig fort. Och det, om det kommer något hinder i vägen så ska man forcera det. En sten eller en bänk eller någonting så kan jag göra det. Ja just det, alltså, fast grejen med det är att man måste liksom göra det snyggt. Ja. Och alltså, vi håller ju på med det här för att vi är jävligt bra på att hoppa. En riktig freerunner väljer typ alltid den rätta vägen. Den vägen som är snabbast och enklast typ. Ja, fast enklast, alltså du kan ju ta bussen typ. Okej, inte den enklaste, men den coolaste eller vad? Ja. Där andra ser hinder, ser vi möjligheter. Ja. Om ni till exempel går igenom en dörr så går ni ju liksom igenom den. Men vi klättrar över den. Eller hoppar över den. Om vi så måste. Alla vet att det kommer från USA, med hattarna. Jo, jag vet. Parkour. Vi har inte hållit på med den här sporten så länge. Du har ju sysslat med det ett tag. Ja. Ja, när jag var yngre så var jag i Bohuslän då. Det var ju rätt populärt där alltså. Så det har jag hållit på när jag var yngre och så. Ja, du har ju hållit på lite längre. Fast vi är rätt bra vi med. Alltså, vi är rätt viga. Ja. Ett bra sätt att börja med freerunning. Det är att börja springa vanligt. Rakt fram. Alla borde liksom prova på. Någon gång i alla fall. Fast man får ju tänka på att det är en ganska farlig sport. Ja, man kan typ dö. Medan vissa ser ett hinder, ser vi en möjlighet. Drömmen är ju typ att bli sponsrad. Ja, av något coolt liksom. Typ min bossa till exempel jobbar ju med en kille på Red Bull. Det är coolt. Ja. För typ, blir man sponsrad, då typ kan man typ skita i jobbet och typ sluta plugga och bara göra det här på heltid liksom. Mm. Det är fett coolt. Mm, det är poff liksom. Mm. Ja. Och det gäller att träna och typ aldrig ge upp. Varannan lördagmorgon träffas vi klockan 8. Prick. Vi börjar utan idé och utan manus. 18.00 ska vi ha en färdig film uppladdad på YouTube. Prenumerera, för fan!